fall en fotboll. Det är möjligt. Såja. Det är bra. Då dyker vi in här på Uppsala Boys avbytarbänk och då, vem hittar vi här? Ja, men Tyra Frick hittar vi. Hur känns det så här långt in i matcherna? Det känns bra, vi leder med 2-0, men vi har aldrig spelat så här innan på sån här is. Det är lite, du kan filma ut över vackra snön här. Du menar att det krävs en speciell teknik för att spela precis, idag? Ja, det är bara skott och lyror som krävs. Ja. Ser vi här borta Malin, hur får du ordning på tjejerna? Ja, men vi har parkerat vårt lag på deras planhalva i princip. Det är bara att vi behöver bemanna mer i straffområdet så att vi får in bollarna också. Ja, jag tror på det här. Ja, det är, här från sidan känns det lite grann som att där bollen hamnar, där parkerar de. Ja, så är det. Den stannar där den... Kort. Ja, Amanda? Hur känner du så här långt in i matchen då? Ja, men det är väldigt mycket snabbt kan man börja med. Så, alltså, om man ska få iväg bollen överhuvudtaget så tror jag nog att man är minst annars går det liksom inte. Men annars så ser det väl helt okej ut tycker jag. Jag menar vi får in mål, vi vinner. Ja, det ser ju roligt ut för det är liksom bollen stannar och alla rallar. Man kommer verkligen ingen vart. Men vi kämpar på bra tycker jag. Ja, vi tackar er. Gå vidare. Jag vet ingenting. Hallå, hallå. Hur går det för er? Vi kom fram. Thank you.
Agnes! Ja! Det är till det, Mami! Ja, precis. Ja. Yes. Ja, då är det försiktigt. Yes. Här då, Alice. Alice, kom med. Nu gick du ut. Gå! Gå! Räddning! Vad händer? Vad händer? Bra jobb, Malin! Härligt, Emma! Håll fart på bollen, det går ju att spela lite där ute, eller hur? Vilka hade vi på sidan? Ida Palm och Amanda. Var det länge, Amanda? Jag har varit fem... I backningen, när du spelar vändningen, att du backar ner lite. Alice kommer av, Amanda går in. Och så, Malin. Nu får du komma, Malin. Bra jobb. Det är bra, vi kommer igenom, Amanda, menar du. Ja. Det är bra. Nej. Vi kommer ju. Nej, det är det. Nu är Martina, gå! Agnes kommer ju ner rätt där. Gå igenom! De runda. Det var en av bitarna.
på mina skydd, du får se hur jag får dem.